om ditt målsägandebiträde från försvararna och eventuellt av domstolen. Ja, då var det målsägande förhör, samma mål med Mikael Järleman, det är åtalspunkten 75. Åklagaren frågar, varsågod. Ja, samma fråga till dig som jag ställde till Hampus då, om du, hur du kom i kontakt med Kristoffer Henriksson. Ja, i mitt fall var det ju genom Hampus då. Och vad var det Hampus berättade för dig om det här då? Egentligen inte så mycket mer än att han berättade att han hade fått kontakt med honom och om ett upplägg som han tyckte jag skulle prata med honom om. Så han berättade inte så mycket egentligen. Sa han någonting ändå om det? Ja, han drog väl i korta drag vad han hade uppfattat att det skulle gå ut på. Och vad var det då? Ja, just det som, ja, vad ska man säga, att det skulle lånas pengar och sen att det skulle investeras i någonting som skulle lämnas tillbaka och utgå en bonus för det. Mm. Hade du kontakt med någon annan än Hampus och Jaman Sjö? Vi har ju hört talas om Sebastian Jansson och den här Emily eller något sånt där. Nej, okej. Okay. Jag känner inte dem. Nej, just det. Okej, okay, när du sen får kontakt med Kristoffer Henriksson, vad säger han om det här då? Ja, då förklarar han ju att han tänker göra den här investeringen med de här pengarna. Och sen att han helt enkelt skulle betala ut en bonus då på minst 150 000 var det snack om då. Och hur skulle de här pengarna användas då? Ja, det vet jag inte riktigt. Han sa inte exakt. Det skulle handlas någonting och returneras. Och var någonstans skulle det handlas? Det minns jag inte. Jag tror inte han sa. Okej. Okay. Och inte fick du höra vilken typ av saker, varor som skulle handlas? Inte vad jag minns. Jag för man pratar om någon elektronikbutik eller någon liknande. Jag har något minne av Euronics, men jag är inte, jag törs inte säga säkert. Mm. Okej. Okay. Och hur skulle du få pengar till de här investeringarna då? Ja, genom lån som han skulle hjälpa mig med. Och hur gick det här låntagandet till då? Jag antar att han hade gjort någon löne eller en ansökan. Gjorde du själv någon ansökan till någon bank? Nej. Nej. Och hur vi ser ju att det har ändå blivit lån och så vidare. Hur har du godkänt dem då på förvis? Med ett sånt mobilbank-ID enligt samtal med honom. Ja, vet du om du godkände alla med mobilt bank-ID eller var det några som du skrev under? Det var ett som jag skrev under. Det var det som bilden visade förut. Var det här Norwegian eller vad då? Nej, jag minns inte vilket det var. Okay. Faktiskt. Mm. Jag vet inte om jag kan ha missförstått förhören och så. Kan vi fråga om det där med ICA? Var det någonting du ville ta lån i eller var det något där du ville att pengarna skulle hamna? Det var där de skulle hamna så att jag skulle se dem. Var det ett eget konto du hade redan eller? Jag startade det då. Ja, och det är därifrån du har fört över pengarna till Kristoffer sen, förstår jag då. Ja. Okej. Hur länge skulle det här pågå då?
vad sa han? 2-3, max 4 månader. Fick jag uppfattningen. Och vad skulle ske efter de här månaderna då? Då skulle lånen vara återbetalda, lösta och under tiden då betalt även alla amorteringar, räntor och sånt. Och det som bonus på 150 000? Ja, minst. Okej. Okay. När bestämdes det då att det var minst 150 000? Det var ju redan i presentationen av detta. Gick du med på en gång eller hade du någon betänketid? Jag minns inte hur lång tid det var. Säkert några dagar säkert. Gällande det här med lån och så vidare på banker, hade ni någon diskussion om villkor och så vidare? Nej, inte direkt. Har du fått sett någon av ansökningarna? Nej. Nej. Du får ju någon typ av lathund vad gäller Norwegian här också då. Mm. Vi har ju kunnat se sms där det finns uppgifter om vad du ska svara till Norwegian. Mm. Vad hände med det? Ringde Norwegian? Jag vet faktiskt, jag har ingen minne av det. Mm. Okej. Du sa att er överenskommelse var att han skulle stå för alla kostnader och så. Blev det så? Stod han för kostnaderna? Nej, det gjorde han ju inte. Jag fick en swish på strax över 6 000. Men det fick man ju tjata sig till rätt mycket. Ja. Täckte det de kostnader du hade den månaden i alla fall? Där och då gjorde du det. Har du fått någon annan betalning eller överföring? Nej, ingenting. Har du fått betalt på något annat sätt i varor eller kontanter? Ja, nej, ingenting. Har du fått betalt genom någon annan, till exempel genom Hampus eller någonting sånt? Ingenting för det här. Du sa att Henriksson skulle stå för kostnaderna. Hur kom ni överens om det där? Vad skulle ske med de eventuella kostnaderna som skulle vara under tiden? Det var han som sa det, att han skulle stå för alla kostnader. Att jag inte skulle behöva lägga ut några egna pengar alls. Mm. Men på vilket vis skulle han stå för de här kostnaderna? Han skulle swisha de kostnaderna. Jag skulle fota varje faktura så skulle han swisha det sen. Det blir ju ändå påminnelser och så. Hur kommer det sig då? Ja, jag fick ju aldrig några pengar. Då blir det ju påminnelser. Mm. För mig känns det ju som om du inte verkar ha fått alla uppgifter heller. När det gäller bland annat Norwegian har du skrivit någonting 4 september. Om att du hade fått någon typ av bara sms från dem. Men ingen faktura har kommit till mig. Ja, jag vet inte. Det är förmodligen om det kom till den här mejlen då kanske. Okej. Okay. Annars borde det ha kommit på post, jag tycker. Mm. Hade du någon kontroll över den här tillfälliga mejlen? Kunde du se den? Nej. Nej, jag har aldrig varit inne där. Jag har aldrig lyckats komma in. Vet du om Kristoffer har betalat några fakturer direkt till bankerna, kreditinstituten? Det antar jag att han inte har gjort eftersom jag alltid har fått påminnelselappar.
Och sen när jag har kunnat gått in på varje bank så har man ju kunnat se att det inte har skett. Så du har kontrollerat det och det har inte skett? Ja, mm. Ja, jag har kollat det. Funderade du någonting över det här upplägget där det skulle köpas varor och returnera så man ändå skulle få bonus och så? Nej, egentligen inte. Det, hans förklaring var ju, kändes ju rätt så genomtänkt. Så jag gjorde inte det. Det låter ju ändå lite skumt att man, om man nu köper varor sen returnerar dem, att man ändå ska få någon bonus. Ja, det är möjligt. Ja. Jag ansåg inte. Jag tänkte inte så där och då i alla fall. Du har ju också fått den här lathunden som jag nämnde, vad du skulle svara Norwegian. Har du funderat någonting på det då? Jag kommer inte ens ihåg den. Jag vet inte. Nej. Vad jag ska... Just det. För där står det ju ändå att du skulle... Någonstans, du har ansökt om 200 000 kronor. Du ska köpa bil. Du har ansökt hos andra banker men valde denna då du fick beviljat belopp här. Skulle du köpa någon bil? Nej. Men kan du då till minnas någonting om du funderade över den här någonting? Jag har försökt nu när du säger det, men jag kan inte minnas faktiskt. Nej, okej. Okay. Det är ett tag sedan och sen har jag försökt glömma det jag vill säga, men ja. Mm. Det är så. Har du fått några erbjudanden om att värva någon annan och fler? Ja. Har du blivit erbjuden någon typ av ersättning för det? Det minns jag däremot inte. Jag antar det. Värvade du någon annan? Nej. Nej. Funderade du någonting på den här bonusen då? Du pratade ju själv om min 150 000 på, i förhållande till det belopp du hade överfört till Kristoffer. Om det var mycket eller vad tänker du? Ja, du har ju överfört, vad är det, 900 000 knappt. Nej, 853 000 ska jag säga. Och du skulle få en bonus på 150 000. Det är ju en ganska bra vinst på de pengarna. Ja, men enligt det upplägg han sa, det han berättade, så köpte jag det. Mm. Har du gjort några kontroller av Kristoffer eller företag och så innan du går med i det här? Nej, inte direkt. Har du under den här tiden vänt dig, alltså, eller innan polisanmälan ska jag säga, som verkar också ske för dig då den 26 oktober. Har du vänt dig till kronofogden eller domstol för att försöka driva in pengarna från Kristoffer? Jag ringde och pratade med kronofogden vid något tillfälle. Om det var innan eller efter, det har jag svårt att säga faktiskt. Men gjorde du någon riktig liksom, ansökan eller någonting? Nej, inte så. Mm. Utan jag valde nog att ta en polisanmälan direkt där. Det var i vid samma sväng som jag pratade med dem. Om det var före eller efter, det törs jag inte svara på. Mm. Har du träffat Kristoffer någon gång? Nej. Utan då är det telefon och sms ni har haft med varandra? Framförallt sms. När skulle ert avtal gå ut då enligt dig då? När skulle du få de här pengarna? I oktober, om jag minns rätt. Får du någonting? Nej. Nej. Har du fått se några handlingar från
Kristoffer? Har han skickat över några handlingar till dig? Nej. Har du fått något skuldebrev eller någonting sånt? Nej. Har du sett något kontoutdrag eller någonting sånt där som han har visat dig? Nej. Har det varit prat om skuldebrev mellan er? Jag tror inte det. Jag minns inte det. Har du upplevt Kristoffer Henriksson som att han skulle vara hotad eller pressad av någon annan? Nej, det tror jag inte. Inte mer när man hörde på nyheterna att bilen var smälld, men inte något annat. Nej. Men han har inte uttryckt det för dig själv eller uttryckt det i sms eller något sånt? Att han skulle vara hotad? Ja. Nej. Nej. Det har jag inte. Varför gör du polisanmälan för? Att jag... För det dröjer så pass länge, man får ingen kontakt med honom och man får inte de pengarna han har utlovat. När bilen är snäll så drar vi den slutsatsen att det är nog det bästa. Mm. Okay. En av de här betalningarna har du också gjort direkt via bank, som man kan se det i Flen. Ja. Varför blir det skillnad därför? Jag kommer faktiskt inte ihåg varför. Okej. Det här kontot du skickar pengarna till, vad visste du om det? Ingenting egentligen, mer än att det stod på hand. Visste du om det var ett privat, alltså förstod du att det var ett privat konto, eller trodde du, visste du inte vad det var för ett typ av konto? Nej, jag hade ingen koll på det först. Ja, tack. Jag klarar inte mitt lär. Kan fylla på, Mikael, för jag uppfattar det som att det är lite svårt att redogöra för vad de här pengarna egentligen skulle användas till. Mm. Vad beror det på? För att jag har inte fått någon direkt förklaring. Okej. Bad du inte om det? Det är ändå 850 000 som du skickar iväg. Ja, det var ingen snack om summor överhuvudtaget. Nej, men du har ju ändå fått in de pengarna på ditt konto och fört över dem till Kristoffer Henriksson. Men det snacket om vad det skulle vara, var ju mycket tidigare. Mm. Sen att det blev så här mycket mer, det var kom i princip som en chock. Okej, så du beror det på att du inte minns allt som sades vid samtalet, eller fick du inte helt en förklaring på hur det skulle användas? Jag vill menas att jag inte fått någon direkt förklaring för vad det var. Nej, men någon form av varor? Ja. Vet du vilket bolag som skulle betala ut den här bonusen? Nämnde du kanske? Nej. Okej. Okay. Tack, jag har inte telefon. Tack så mycket, Mörsen. Tack så mycket. Mikael, du har ju skickat mejl och såg vi i dina sms med Kristoffer att du har fått veta vad den här mejlen hette, alltså vilken mejladress vi pratar om. Mm. Och sen så säger du att du inte har haft tillgång till mejlen. Vad berodde det på att du inte själv hade tillgång till mejlen? Man behöver ha en inloggningsuppgift. Ja. För min egen, som man loggar in själv. Men det är jag har inte fått någon sån. Det är lösenordet, tänker du på? Ja, så vet jag. Mm. Ja, lösenordet. Är det Kristoffer som har haft det lösenordet? Det antar jag. Mm. Du sa i och för sig på åklagarens frågor rörande den här instruktionen som du fick från Kristoffer om vad du skulle säga om Norwegian ringde. Du sa du i och för sig att du inte mindes så mycket om det. Men minns du överhuvudtaget att ni har pratat eller smsat om att Norwegian kunde ringa och att de kanske kunde ställa frågor till dig? Minns du någonting om detta? Att de kunde höra av sig. Ja. Har jag hört. Men sen om de väl har gjort eller inte, det kommer jag faktiskt inte ihåg. Nej, var det du som frågade vad du skulle säga till Norwegian, eller var det Kristoffer som förekom detta och berättade att det kunde bli så att de skulle ringa? Hur var det, minns du det? Det var nog han som förekom. Mm. Sa att jag skulle göra. Ja.
Så det var på hans liksom initiativ det här kom, den här uppgiften om vad du skulle säga för det fall de ringde? Skulle tro det. Du säger ju själv då att du inte minns, eller att du inte fick så mycket information. Men hur kommer det sig, om vad pengarna skulle användas till, men hur kommer det sig att du kunde lita så mycket på Kristoffer att du ändå godkände det här? Alla de här lånen på 850 000. Hur tror du det gick till? Det är min godtrohet kanske. Sen blir man ju... Han har ett sätt att prata som man blir... Man känner sig överkörd. Man känner sig överkörd. Är han duktig på att tala, snacka om kul dig? Han är väldigt duktig på det. Mm. Så upplevde jag honom. Ja. Ni har ju haft en hel del mejl eller sms-kontakt, det har ju vi läst. Men har ni pratat mycket i telefon också? Inte speciellt mycket, vid fåtal tillfällen. Mm. Och hur många samtal hade ni innan du gick med i den här affären? Var det ett eller flera, minns du det? Det var nog några stycken. Några stycken. Mm. Och att du inte fick fullständig information om vad de här pengarna skulle användas till, eller att du i alla fall inte idag minns det. Hur kommer det sig? Ställde du inte frågor till honom, eller kände du dig dum för att du inte förstod, eller? Ja, det gjorde jag väl också. Samtidigt så var jag i den situationen där jag hade precis blivit lämnad och var inne i en skilsmässa. Ja, det var på gång på skilsmässa och grejer, så själv mådde jag inte speciellt bra. Så att jag agerade väl utifrån hur jag mådde då, antar jag. Mm. Du var inte riktigt stabil själv, och då kanske du inte tänkte hela vägen själv. Och... Hur har du mått efter det här nu då? Den här tiden efteråt? Det har varit den värsta tiden i mitt liv i alla fall. Kan du förklara det lite närmare? Både ekonomiskt. Jag har ju knappt pengar till att betala mat. Räkningar klarar jag kanske. Jag har fått hjälp av min mor med lite pengar också för att kunna överleva. Mm. Det här kostar mig väldigt mycket pengar i månaden. Mm. Vad kostar det dig i månaden just nu ungefär? I runda slängar 10 000 extra. Mm. Som du egentligen inte får ut någonting av, utan som bara är sopstående pengar. Mm. Precis. Och att det har tagit så lång tid och dragit ut så här långt på tiden, hur har det påverkat dig rent psykiskt? Jag, som jag sa, jag har mått extremt dåligt. Mm. Jag mår inte speciellt bra nu heller, men bara av att det här börjar komma igång med det här så känns det ju lite bättre i alla fall. Men jag har varit under isen ruskigt dåligt. Mm. Mm. Min sista fråga till dig är, nej faktiskt inte min sista, men en av de sista, det är... Det här sms:et vi har sett som instruktionen om vad du skulle säga till Bank Norwegian. Där står det att du skulle säga att du skulle köpa en bil. Har Kristoffer sagt någonting om att han skulle köpa en bil för din räkning eller något liknande? Att de pengarna du skulle investera skulle användas till att köpa en bil? Det kan vara så, men som jag sa, jag minns inte exakt vad han sa att han skulle köpa. Nej. Jag törs inte svara på det. Kristoffer har ju för väldigt många andra sagt att han har... Det hörde du ju när han pratade inledningsvis rörande Hampus. Att han har använt, att han har fått pengarna att använda fritt. Alltså fri dispositionsrätt som han kallar det för. Att han får göra precis vad han ville med pengarna. Har han fått lov att göra precis vad han ville med de pengar du skickade över till honom? Så har jag aldrig uttryckt det, så det... Och så har inte vi pratat heller. Nej. Men som jag sa, jag minns inte exakt vad det var han sa att han skulle använda pengarna till. Nej. Men det du minns är att han skulle investera dem. Ja. Det som åklagaren sa inledningsvis, när åklagaren redogjorde lite för hur pengarna hade förflyttats och hur ni hade träffats och så, stämmer det? Inte att jag skulle ha en fråga angående att de skulle ta ett lån i ICA-banken, utan det var ju för att jag skulle ha ett sätt
att se var pengarna kommer ifrån. Så det är det som var lite tokigt. Annars så stämmer det. Ja, annars stämmer det. Och det jag berättade inledningsvis, stämmer det också? Ja. Mm. Är det något annat du vill säga innan jag lämnar ifrån mig ordet? Nej. Nej. Tack så mycket, Mikael. Tack så mycket för svaret. Varsågod. Tack. Hör du med, Mikael? Ja. Du har med. Ja, vad bra. Annars får du säga till. Du har ju fått massa frågor och du har svarat på dem. Jag ska ställa några kontrollfrågor. Du redogjorde ju för inledningsvis att du fick kontakt med Kristoffer via Hampus. Jag tänkte höra med dig. Har du varit i kontakt med några andra personer som har gjort affärer med Kristoffer, antingen innan du gick med eller efter du gick med? Nej, jag har bara haft kontakt med Hampus och Fredrik. Förlåt, bara Hampus och? Fredrik, han kommer sen. Hampus och Fredrik? Okej. Okay. Jag vet vem Sebastian är, men jag har inte pratat med honom angående detta. Okej, okay, okej. Okay. Nej, för att det stod i ditt förhör så stod det lite kryptiskt och pratade om kompisars kompisar. Men då är det som du skulle ha fått kontakt med Henriksson genom. Men då är det alltså Hampus och Fredrik som du avser då, eller? Ja, kompis är väl Sebastian då, antar jag. Okej, okay. Ja. Förlåt? Någon annan känner jag inte utav de andra. Nej, okej. Okay. Och... när det gäller Hampus och Fredrik då, har du pratat med dem så att säga i efterhand om hur det har gått med den här så kallade, med de här så kallade affärerna? Eftersom jag känner både Hampus och Fredrik så pratar vi ju varje dag. Ja, all right. Vi lämnar det. Du har ju fått frågor från åklagaren företrädesvis, men även från ditt målsägande beträde om... hur de här pengarna som du förde över till Kristoffer skulle användas. Och det har jag förstått att det har du inte riktigt varit helt klar över. Är det riktigt uppfattat av mig? Ja, det stämmer. Ja. Och så svarade du på åklagarens fråga att du visste inte. Du har sagt att det skulle handlas någon typ av varor. Du vet inte var någonstans. Nej. Och sen så fick du frågan... om, från åklagaren vad det var som skulle handlas. Och då sa du först att du inte visste, men sen så nämnde du ändå elprylar eller elprodukter eller något sånt där. Någonstans så har jag ett minne av just företagsnamnet Euronics. Ja. Det var något sånt, men det kan vara i en början av hans presentation, antar jag. Okej. Okay. Ja, det hackar lite. Jag vet inte riktigt vad det beror på, men jag tror jag hörde. Vad heter det? Okej. Okay. För att du fick ju en fråga från ditt målsägandebiträde om det hade varit tal om att Henriksson eventuellt skulle köpa något fordon för dina pengar. Tydligen så stod det där i den latunden, men som jag sa innan, jag har inget minne av det. Nej. För det nämns nämligen fordon i din polisanmälan också. Okay. Då kan jag säga till de andra att det är en anmälan som är intagen på sidan 2 enligt min paginering, i ditt protokoll. Och då står det att du skulle ta ett lån som Kristoffer skulle investera i samband med köp av till exempel ett fordon. Och till exempel ett fordon? Precis, det är så det står. Okej. Okay. Väcker det några minnesbilder eller? Nej, tyvärr inte. Nej. Euronics har ju inte mig vetligen nämnt i något polisförhör, men handlar de med fordon eller? Nej, det har jag aldrig hävdat. Ursäkta, jag måste få bryta in det. Det nämns faktiskt Euronics i det andra. In? Ja, men det måste ju vara riktigt det som sägs. Det nämns Euronics i det andra förhöret. Ja, men om ni frågade för svaren på det första förhöret så går det fortsatt. Okej, okay, men du... det här upplägget då, det uppfattar jag som att det var inga konstigheter från ditt sätt att se på det hela. Nej, jag köpte väl det han sa, såklart. Ja, och jag ska inte hålla på och plåga med frågor om det. Men det här med att
man, jag kan möjligen förstå att man får en bonus om man köper massa varor. Att man får någon slags provis på det, så att säga. En bonus. Men när man lämnar tillbaka varorna, det var ingenting som du reflekterade över, att det här låter konstigt? Nej, inte efter det han förklarade som nej. Nej. Och då kanske du kan förklara för mig, hur med ett sånt system, hur genereras pengar om varorna lämnas tillbaka? Ska jag förklara det för dig? Ja, du sa ju att du tyckte inte att det var konstigt eftersom Henriksson hade förklarat det för dig. Ja, efter att han hade förklarat för dig så tyckte inte du att det var konstigt. Då kan du väl förklara för mig vad Henriksson sa som gjorde att det här var inga konstigheter. Han sa att de bonusen skulle kvarstå. Ja, men hur skulle det här systemet gå runt om man köpte varor som man skulle returnera men som ändå skulle ge upphov till en bonus? Ja, det vet ju inte jag. Nej. Okej. Och sen så tänkte jag också höra med dig. Det här bolaget då som det eventuellt skulle köpas varor i. Skulle det ha varit Henrikssons bolag eller skulle det vara något annat bolag? Hur var det med det? Som han skulle investera. Ja, precis. Jag antog att det var ett annat bolag. Okej. Okej. Och eftersom du uppenbarligen inte vet vilket bolag det är, så antar jag att du inte heller varit i kontroll eller i kontakt med det här bolaget eller den här firman eller den här butiken, om det nu skulle vara det, och ställt frågor om det här bonussystemet. Nej, det är ju rätt svårt då. Ja. Och jag vill minnas att på åklagare Holmgrens fråga så svarade du att du visste inte heller vilken varuleverantören var som skulle betala ut den här bonusen. Nej, precis. Nej. Hade du vidtagit någon som helst kontrollåtgärd angående det här upplägget? Nej, inte mer än att jag egentligen litade på vad han sa. Okej. Just det. Åklagaren gjorde inledningsvis för en sms-korrespondens mellan dig och Henriksson, där det skickas då, eller du skickar en verifieringskod till den här mejlen. Kommer du ihåg det? Nej. Okej. Men på sidan 23 kan jag då säga i min pagnen, det var en av de sidorna som åklagaren föredrog. Mm. Ett sms från dig den 11 juli 2017 som du skickar till Kristoffer, där det står din verifieringskod för Google är, och så är det 6 siffror. Mm. Det är ingenting som du kommer ihåg att du har gjort, eller? Jag satt och funderade på även när det togs upp förut, men nej, jag minns inte detta. Ah, okej. Okay. Men ifrågasätter du att du har skickat det, eller? Om jag ifrågasätter det? Ja. Ah. Nej. Nej. Och sen har du fått... Förlåt? Du presenterade det ju. Ah, ja, precis. Precis, ja. Jag tänkte bara, eftersom du inte kommer ihåg, så kanske jag vill bara kontrollera om det var någonting som du säger att det där stämmer överhuvudtaget inte. Men det är bara det att du inte kommer ihåg. Inställa än att jag ifrågasätter det, så var det jag menar bara. Okej. Okay. Du har fått flera frågor om just Bank Norwegian, och det har jag förstått att det kom du inte ihåg om du var i kontakt med, om du var i kontakt med dem eller inte. Var du i kontakt med någon av de andra bankerna? Nej, jag behövde inte det, sa Kristoffer. Nej, det framgår ju inte jättetydligt, men det framgår i vart fall på sidan 34 återigen för min pagnering, att till exempel Resursbank har skickat sms till dig och bett dig återkomma till dem. Kommer du ihåg om du ringde till Resursbank? Nej, jag har inte ringt dem. Jag behövde inte det heller enligt Kristoffer. Mm. Okej. Okay. Okej. Okay. Kommer du ihåg om Kristoffer vid något tillfälle frågade dig hur mycket ett visst lån var på som du hade tagit? Om Kristoffer frågade mig hur mycket ett visst lån var på? Precis.
hur mycket pengar du fick in för ett visst lån? Nej. För, om man läser vidare på sidan 36 då, och det här är 19 juli då, så svarar du att Resurs har satt in pengar, och så frågar du om du ska föra över det. Mm. Och då svarar Kristoffer ja, och så är det referens och så är det ett referensnummer, och så frågar han hur mycket var det? Och då svarar du 250 000 K, vilket jag tolkar som 250 000. Varför frågar han dig hur mycket det här lånet var på? Har du någon fundering kring det? Nej, jag kan inte svara på varför han frågade mig det. Nej. För så vet jag förstått det, så är det din uppfattning att det är Kristoffer som har gjort ansökningarna själv. Precis. Mm. Därför tycker jag att han frågar mig det då. Ja, det, precis. Det tycker jag också. När det gäller just de här lånen då, jag ska inte ställa några mer frågor om den här så kallade mallen eller hur den har beskrivits. Men vidtog du några kontrollåtgärder när, så att säga, innan eller i samband med att de här lånen togs upp? Kontrollåtgärder mot... Ja, till exempel om du granskade några låneansökningar, om du kontrollerade vad det angavs för belåningsgrad eller om det angavs vilket syfte som de här lånade pengarna hade, vad de skulle användas till. Nej. Nej. Du kollade ingen... Förlåt? Det var ju svårt eftersom han skötte det. Ja... Men det var väl, du får rätta mig om jag har fel, men det är väl du som har godkänt alla lånen på BankID med ett undantag för det som du skrev under på papper. Bad du om att få se låneansökningarna? Nej, jag gjorde inte det då. Nej. Du kollade ingenting, du bara godkände. Det är väl ett rättvist sätt att sammanfatta det på. Om det är rättvist, ja. Okej då. Okej. Du... Just det glömde jag fråga angående den här mejlen. Ditt målsägande beträde ställde ju frågor kring det, och du sa att du kom ju inte in i den här mejlen, för du hade inte lösenordet. Mm. Men då vill jag ställa frågan. Begärde du något nytt lösenord från e-postleverantören, i det här fallet Google eller Gmail? Nej, jag visste inte ens att man kunde göra det. Okej. Då ska vi se... Om det var någonting mer. Jag tror inte det. Avslutningsvis då. Det var ungefär samma fråga som jag ställde till Hampus. Har du också sökt på Kristoffer på internet i efterhand? Ja, inte mer än det som har setts i den vanliga nyhetsrapporteringen. Så nej, jag har inte direkt sökt. Du har inte sökt? Nej, inte mer än det som man har sett på vanliga nyhetsrapporteringen, så här. Ja, för det står också då i din anmälan på sidan 3 att Mikael har sökt efter honom då, syftandes på Kristoffer, på internet och sett fler som blivit lurade. Mm. Det var ju det jag svarade precis. Okej, så du har sökt på nyhetsrapporteringar, eller vadå? Jag antog att du menade Flashback eller något liknande, och det har jag inte gjort. Ja, nej, jag menar rent överhuvudtaget liksom. Sök på internet. Jag har kikat så, det har jag gjort. Ja, all right. Fint. Då stannar jag där, tack. Tack så mycket, åklagaren. Varsågod. Ja, jag tänkte ändå återfråga lite om det här med de här investeringarna som skulle ske. Bland annat beroende på frågor från försvaret då. Du har ju fått lite frågor i det första förhöret faktiskt om så här, vad investerade du i? Du säger att du inte minns så, men jag tänkte med rättens tillåtelse att läsa upp då lite grann vad du har svarat där för att se om det ger lite minnesbilder. Henriksson, att han jobbade som säljare i olika bolag, pratade om bland annat att han var säljare hos Euronix. Vad läser du någonstans? Sidan 6. Tack. I det första förhöret. Får jag fortsätta? Ja, tack. Men han sa inte specifikt vilket bolag Mikael skulle investera i. Ringer det här någon klocka?
Ja, Euronics som jag sa tidigare, det har jag hört. Men just det att de skulle vara säljare i något sånt hos dem, är det något, kommer du ihåg det idag eller? Ja, det var det jag syftade på. Mm. Jag antog att han jobbar inom den, eller inom det företaget eller vad man ska säga. Mm. Sen har du också pratat om elektronikbutik. Du har också sagt sen att Henriksson berättade också hur han kom på att man kunde få ut denna bonus utan att faktiskt köpa något. En säljare hade gjort en affär med ett stort hemmabiosystem och att säljaren sen ångrade sig och skickade tillbaka systemet. Men då fick det bonusen ändå. Exakt. Okej. Men är det det enda du har hört om någon typ av elektronikvaror och så, eller vet du om det var med? Ja. Ja, tack. Ingenting kompletteras, vi har förhört med dig i slut. Mikael Järn.